från hem och make har jag irrat omkring i skog och mark som en stackars fredlös. Och när jag nu vänder åter med utsvulten mage och vägrar hon att släppa in mig och påstår att jag är en dubbelgångare. Men ser du, änglar tror naturligtvis att du är Trullsson. Trullsson? Vilken Trullsson? Från Sibbhult vet jag. Han som var med mig på Statt igår och som Anderssonskans Lisa tog för att vara du. Han har varit här, ser du. Har han? Ja. Var är han någonstans, den uslingen? Kom igen, Jörgen. Och om vi ändå ska släpa honom hit så ska han komma. Eller hur, mannen? Lita på det. Vi ska prata svenska med graven. Men tänk på det, hur det är. Slå honom inte, han är bara lilla under svar. Lita på mig. Om man kommer med godvilligt så ska han inte få mer än två. Men då är det ingenting att tro. Nej, det är bäst att gå med detsamma. För nu känner jag att jag har honom på kroken. Nej, låt mig ligga här. Och jag, för stackars förtappade vars. Åh, Napoleon, älskade Napoleon, kan du förlåta din ängla? Säg inte frugen, säg Majken. Tack, om jag får så. Men då ska frök, Majken menar jag, säga mannen till mig. Tack ska han ha, mannen, men jag undrar vad fel är det? Ja, det är väl inte så svårt att gissa. Han har väl levt efter Vera, tänker jag. Lyckliga hon. Knack, knack, knack. Bunt, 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 bunt! Vad är det om? Söta änglar, lilla, det är ju bara jag. Och vem är jag då? Ja, men det är väl du det? Jag menar, vem är du då? Jag? Men söta änglar lilla, känner du inte igen mig din egen Napoleon? Förlåt. Nej, det går ut för sig. Din egen Napoleon. Jasså, det är så bara... Jasså, du får inte skratta. Nej, jag vet inte.